Tjena allihopa! Välkomna tillbaka till Stefan Fixar. Om du är ny här, så hej till dig också. Idag tänkte jag visa hur man bäddar, vad ska man säga, mittenbädden i husvagnen. En hobby 5, 60 eller 70, jag kommer inte ihåg. Men jag kan visa här inne. Här har vi en mittendel. Nu ska jag visa hur man gör någonting i en säng. Ja, det är lite smuttigt och så här inne. Vi har varit en vecka nere på Råvallar i Helsingborg. Men vi kom hem i onsdags. Så detta har varit en säng hela tiden när vi har varit där nere. Men nu sätter jag upp det bara för att visa hur man gör. Börja med bordet. Vart vi ska trycka det. Och så tar vi ner bordet. Sen det som de flesta inte vet. Vi börjar ta bort den ryggen. Den ryggen. Och den sittdynan. Som är i mitten längst in mot fönstret. Så ska jag komma in lite mer ljus. Sen tar vi och drar ut sittdynorna. Vänder ryggen, lägger ner, drar ut sittdynan, vänder ryggen, lägger ner. Sen får du ett glapp här. Syns det kanske? Ja, det syns. Där får man då med en dyna. Inte jättefin våran dyna, den är gammal, men i med dynan. Och nu som man kan se, jag ska gå bakom kameran för att se om det syns, så är sängen helt platt. Sticker inte upp någonstans. Jag har läst en massa kommentarer på Facebook och jag är med i såna här grupper med hobbyhusvagnar och annat. Och det verkar vara ett bekymmer hur man gör bädden, sängen heter på svenska. Så här fick ni en liten kort video hur man bäddar sängen. Ha det gott allihopa. Hej!